Idag är det ju självaste Lucia. Så jag tycker att vi kör igång skrapet på en gång. För jag har lite bråttom idag. Jag har nämligen utmanat mig själv på att köra en julsångs live ikväll på kanalen. Som börjar 7:30. Och jag måste träna lite. Då ska vi se. Jag har spritt ut mig överallt, känns det som. Vi börjar med chokladkalendrarna som är, ja, men som i vanlig ordning. Nu ska vi se. Och det är nummer 13. Där hittar vi en. Vi ser vad det är för roligt i den då. En liten... ett litet tåg. Och som ni ser så har vi nästan ätit upp allt. Vi fick lite feeling liksom, så vi checkar upp allt. Så kan det vara ibland, men då får vi plats med resterande bitar i. Då ska vi se. Där har vi 13. Den tog lite lång tid på sig. Där hade vi en, nu visar ut jag er. Oh, hej. Men så där ser den ut i alla fall, och det är då en ja, en nougatpralin med nötsplitter och marsipan. Nice. Och sen har vi nummer 13 här. Och det är en mini bueno. Bueno. Då ska vi se. Och så har vi nummer 13 här uppe. En liten chokladbit. Oj. Där. Och så den här jämmerliga kalendern. Ja. Ah, jag hittade det. Där nere. Det är inte så lätt att få ur dem ur kalendern, kände jag. Men det var ett hus. Så, ställer bort den, ställer bort dem. Är ni redo för Kaja? Jag är verkligen redo för Kaja. Den börjar bli lite lättare nu, känner jag. Oj, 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 vad kan det vara idag? På tal om det. Jag googlade på den där, det var någon sån här, man ska göra rent ansiktet med. Och där hade vi 13 på en gång. Trevligt att den också nära då. Kan det här vara? Ögonkräm. Okej. Okay. Nice. Man kommer säkert se riktigt tjusig och flawless ut på julmiddagen sen, på julfirandet. Nu ska jag vara noggrann med att inte missa en lucka, för det har varit ju väldigt tokigt igår. Men jag ska gå och hämta er så ni kommer lite närmare. Då ska vi se. Där uppe har vi 13. Femhundra. 500 000. 1000. 500 000. 500. 1000. Det bidde ingenting idag heller. Rackarns, vad tråkigt.
Då kollar vi in den här då. Då ska vi se. Där har vi 13. Idag Lucia kommer med ljus och sånger som hon gjort så många gånger. Och då blev det en krans. Det är lite spridda skurar fortfarande. Det var inget riktigt konkret än. Vi får hålla tummarna på de resterande dagarna helt enkelt. Ja, det blev inga vinster idag heller. Men, vad gör väl det? Egentligen, vad gör det? Det är ganska betydelselöst egentligen. Men någonting som är roligt, det är ju faktiskt att jag har börjat komma hit i stämning. Jag har inte julpyntat så mycket än. För att vi känner så här, vi ska inte vara hemma i jul. Vi kommer vara hemma hos barn och barnbarn och sådär. Så att, men jag fick lite feeling nu. Så att jag har pyntat lite här. Kan visa lite närmare. Så bytte jag ut min tavla till en, vad ska man säga, det är egentligen ett stort julkort från Dollarstore som jag har satt i ram bara. Och det tyckte jag var ganska fint. Så det får väl vara det. Nu ska jag skynda mig att fixa ordning låtarna. Måste redigera ut dem så att jag kan fixa till och så måste jag stå och öva lite. Så vill ni så är ni hjärtligt välkomna 7:30 ikväll så får vi se om jag får igång min live på kanalen. Jag har aldrig gjort det förut. Jag är jättespänd. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera och ha en riktigt underbar Lucia-kväll. Hej då!